Det här är alldeles för ljust. Alltså ni kommer inte se mig. Jag kommer smälta bort. Ser ni mig ens? Hej, i denna video så tänkte jag faktiskt vara lite mer seriös och prata om lite mer serious stuff. Okej, nu låter det som att det är typ blodigt allvar här, men alltså ja, det kan man inte säga att det är. Kan jag bara berätta vad jag ska prata om, eller? Jag kanske låter lite sjuk eller någonting, men jag har gråtit. Nu vet ni det. Jag tänkte prata lite om olika rädslor och fobier jag har. Det där är faktiskt ganska svårt att veta liksom när en rädsla går över till en fobi. Och jag har inte så stor koll på det där, liksom hur det där fungerar. Så jag tänkte att det ska vi ta reda på nu. Enligt Flashback så, enligt stressmottagningen.se tydligen, så jag vet inte vad det är, men i alla fall. Man kan vara rädd för olika saker utan att det är en fobi. Men så snart rädslan blir så stark att man inte kan göra saker som man egentligen vill men inte vågar, då är det en fobi. Skillnaden mellan rädsla och fobi är alltså hur handikappad man är av sin rädsla. Jag har faktiskt några saker som jag är väldigt rädd för, och då menar jag verkligen väldigt rädd för. Så jag tänkte ta upp dem nu, och sen så kan vi komma fram till om det bara är en rädsla jag har eller om det faktiskt är en fobi som jag har. Fast jag tror inte att jag själv kan sätta stämpel på om jag har en fobi eller inte. Alltså jag tror att det måste vara någon läkare eller någonting som måste göra det på mig. Men jag får googla det. Hur vet man att man har en fobi? Enligt Google så, när man har en fobi känner man en stark rädsla eller ångest och upplever det som att man måste undvika eller komma bort från det man är rädd för. Vad som händer när man utsätts för det man är rädd för varierar för olika fobier. What? Jag får väl försöka självdiagnostisera mig själv. So let's talk about my rädslor. Den allra vanligaste rädslan som jag tror att de flesta har, som jag tror de flesta av er kan relatera till, småkryp. Usch. Alltså inte bara spindlar och så, utan alla sorters småkryp. Alltså jag vet inte vad det är som gör att de blir så jävla äckliga. Har ni sett inzoomade bilder på småkryp? Alltså man ser verkligen alla ben och liksom kroppen och liksom allt. Det är verkligen en stark rädsla som jag har. För att skulle jag se en spindel här i rummet nu, jag skulle inte plocka upp den. Alltså inte som jag hade typ 4 ton papper i min hand. Jag skulle inte klara av att plocka upp den. Men ändå så är det ju inte att den här rädslan begränsar mitt liv på något sätt. För liksom jag lever ju normalt. Så det är ingen fobi, utan det är bara en rädsla som jag har. Gud vad skönt. Någonting annat som jag blir helt jätteobekväm att tänka på, det är sömnparalyser. Jag är rädd för att få en sömnparalys. Jag har fått det 10-tal gånger i mitt liv, och det är det hemskaste jag vet. Jag önskar ingen att få det. För er som inte vet vad jag snackar om, sömnparalyser är alltså helt enkelt att man blir förlamad när man sover under natten. Din hjärna är vaken, men din kropp sover. Så hur mycket du än tänker på att du vill röra dig, så kan du inte röra dig. Alltså du är helt klarvaken, men du kan inte öppna ögonen, alltså du kan inte röra ett finger ens. Alltså det... Ja. Och jag har läst att det är mer chans att man får en sån här sömnparalys om man somnar på rygg. Så liksom, ända sedan jag läste det, jag har alltid somnat på mage. Nu sover jag alltid på mage. Och det verkar funka så att sov på mage. My recommendation for you. Så detta är ju en rädsla jag har, men jag kan ju inte säga att jag är en fobi. För liksom, jag undviker ju inte att sova liksom. Så fort jag får chansen att sova, då sover jag. Så det är bara en stark, fruktansvärd rädsla jag har, att få sömnparalyser. Nästa rädsla kan jag nu direkt säga att jag tänker nu självdiagnosera mig själv att jag har en fobi. Den här fobin begränsar mitt sätt att leva så som jag egentligen vill leva. Okej, nej, inte riktigt, men det begränsar mitt liv lite i alla fall. På sommaren. Jag kan inte bada på sommaren. Jag är rädd för vatten. Speciellt mörka vatten. Alltså mörka sjöar där man inte ser botten. Alltså... Jag får värsta obehaget bara att prata om det på riktigt. Alltså jag är rädd för sjöar där man inte ser botten, och jag är rädd för sjöar där man ser botten också. Och jag är bara allmänt rädd för vatten. Och allmänt retarded. Alltså för det första så är inte jag så bra på att simma. Så liksom oavsett om jag badar i en sjö eller i ett hav eller i en pool, så känner jag liksom mig lite orolig och obehag för att jag typ ska tappa kontrollen och typ bara sjunka till botten. Alltså känslan av att vara i en mörk sjö och liksom inte ens veta vad som finns under mig. Alltså jag...
Oh my god, alltså jag känner bara hur mina ben såhär, alltså hur jag försöker simma. Det är bara så obehagligt av att jag vet att sjön, den är så djup och den är så stor. Och jag bara simmar där såhär jätteliten och jag bara känner hur mina ben försöker simma. Och så kanske det är någonting under mig, typ en fisk eller någonting som försöker dra ner mig typ. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara känslan, den är jätteskum. Jag är så dålig på att förklara känslor, men jag försöker verkligen få er att förstå hur jag känner när jag badar i en sjö. Det är inte så kul, bara hahaha, plask, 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 nej, det är typ... Plask, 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 hjälp mig, jag kommer dö här, hallå. Alltså jag är bara rädd för hela det här stora, oändliga under mig. Jag vet inte vad som finns under mig, någonting kommer ta tag i mig. Och att jag badar i en sjö där man ser botten och vad som finns. Alltså det gör inte saken bättre, det är minst lika läskigt. För jag är rädd för allt som har så här med vattenliv att göra. Alltså jag tycker allt sånt är jätteäckligt. Ni förstår nog inte hur rädd jag är, men jag har faktiskt en video uppe på den här kanalen som visar hur jag fick panik en gång när jag skulle gå upp från en sjö. När jag insåg när jag skulle gå upp från sjön att jag var tvungen att gå på botten, då fick jag panik. Varsågoda. Axel! Jag blir på riktigt. Axel, Axel! Axel! Nej, jag vet inte. Axel, så det gör jag att jag ska gå. Här? Nej, jag ser inte. Nej, jag har inte. Jag tar min hand. Jag tar min hand. Vill ni se hela den där videon så finns den länkad i beskrivningen. Men det där var i alla fall 3 rädslor jag har. Och om ni har några rädslor så får ni gärna kommentera dem. Och så får ni också kommentera om ni tror att det är en rädsla eller om det är en fobi. Alltså om det begränsar ett liv på något sätt. Så tyckte ni att den här videon kanske var lite lite bra, så får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera på min kanal. Och så hörs vi i nästa video. To that!